Ni har varit på Kanarieöarna förut, va? Ja, fy fan! Jag vet inte hur många gånger. Ja, nu ska vi ner och solglasögonen, va? Ja. För jag menar, svartsjukan kika på de här två benta utan att de ser att jag tittar. Den går en tvåbindsak. Och de ser inte vad jag tittar, så då. Det var två bindar. Ja. Det blir perfekt, fy fan. Då kommer man ligga 5 meter ifrån och gro. Ja, nu går det här. Oh. Ser ut som en konvoj nu, kanske? Nej, det tror jag inte. Är Mackie nu, säger du? Ja, du duger. Du får följa med mig om du vill. Ja, för du vågar inte åka utan mig. Nu blir det resväska. Ja. Vad fan, har resväskorna försvunnit? Nej, men det är ju alldeles fullt här, för fan. Ja, men det är inte de jag tittar efter. Här är de ju, för fan. Ja, ta den du då. Vad fan. Den var snygg. Den här ska jag ha. Vilken färg har du? Ta den nu då. Inte här stor, Marita. Nej. Den är mer än storleken, det där. Nej, vad fint. Då är det klar då. Kanske skulle tjuvstarta med en sangria redan i Ullared. Ja, fy fan. Nu börjar Spanien, Kanarieresan snart. Vad ser ni fram emot mest med hela resan då? Sol, mat, gott dricka, bada. Framförallt jag älskar havet och vågorna. Brukar köpa glass med jordgubbar, ja. Jävla gött det är så. Höga glas, eller fan. Hur är spanskan då? Den är dålig. Mañana, mañana, det är morgonen. Ja. Jag har en grej här att om ni bara trycker på den där mikrofongrejen och sen säger ett ord så svarar den med samma ord på spanska. Mhm. Mambo, om bor du? Tryck bara en gång, Marita. Maräng. God natt. God natt. Nu ser jag. Nej, kan du. Du har nu. Han. Här. Nu ser jag. Det låter roligt att prata. Annika, du är som en åsna. Ahora te gusta un burro. Un burro är åsna. Skål, säger du. Det här var gott som tusan. Det var gott det var med kanel. Syran, ska jag fylla på åt den? Inte så mycket nu. Äpp! Vad fan i helvete, fattar inte svenska. Har jag sagt tack, då är det stopp.